Vi har ju givetvis får ju fokus på trafikplaneringen. Det har vi haft länge, att vi försöker ställa om nu till fossilfritt 2019. Har vi sagt att vi ska ha i alla fall till 70-80%. 2020 har vi sagt att vi ska ha fossilfri kollektivtrafik. Det är en del, vattnet och hur vi jobbar med det, avfallshanteringen. Alltså det finns många områden där vi jobbar väldigt mycket. Men också något som man ibland glömmer bort, det är hur vi jobbar med lärande för hållbar utveckling. Och det tror jag har betytt väldigt mycket. Och det här har vi hållit på med väldigt länge, i 15 år. Så vi märker ju att det blir ringar på vattnet. De som var med från början, de är vuxna nu. Och att man hittar ett system i lärandet, det är ett väldigt viktigt jobb. Att ha relationer med Umeåborna, att involvera även våra barn och unga i det här arbetet. Det där med mobilitet är ju otroligt viktigt, att man kan ta sig fram på vägarna. Och här i Umeå så har vi ju snö. Och då är det så att man prioriterar inte bara bilvägarna. Man har prioriterade stråk när det gäller biltrafiken, men även när det gäller cykel- och gångbanor. Och det kan man då gå in och titta på webben och titta där och se hur ser det ut, vilka stråk är plogade, så att man kan cykla varje dag till jobbet även på vintern. Och det gör väldigt många. Och det är vi glada för. Så det gäller ju också att man har människor. Vi politiken gör ju inte sakerna. Vi ska ju liksom sätta upp målen, att vi vill vara en hållbar stad, vi vill se resultat, vi vill följa upp. Men sen så är ju vi helt beroende av att vi har tjänstepersoner, medarbetare runt omkring oss som drivs av de här frågorna. Och vi har det. Och de måste också, alltså jag tror att det är otroligt viktigt att de som jobbar nära politiken, att de får vara kreativa och komma med olika förslag, och att vi liksom tar det till oss. Och givetvis funderar, är det någonting för oss? Men våga kanske. Att våga ta klivet, våga prova. Ibland går det bra, ibland går det inte bra.